Boken om att bli sjuk och fakta om kliande mikvett, svidande sår och hjälpande sprutor. Den är skriven av Maria Frensborg och illustrerad av Anna Lindsten. I den här faktasaga kan vi följa tvillingarna Li och Lottos. De ska gå till barnavårdscentralen. Men innan dess de måste gå till apoteket och köpa lite medicin. Eftersom det klias jättemycket på Lottos. Och då måste de köpa någon medicin för att kunna hjälpa honom att må bättre. Sen ska de som sagt till barnavårdscentralen. Och där kommer de att få en spruta mot kikhosta. När de är där så får de träffa andra barn som är sjuka. De träffar en liten bebis till exempel som har ögoninflammation. Och där får de förklaringar och de får svar på frågorna när det gäller andra sjukdomar. Sen på väg hem då inträffar all möjligt. För det här är en faktasaga som har som syfte att visa dig massor med sjukdomar och hur kan man lösa det. De till exempel får en mikvett så får de använda en liten plåster, man ramlar och då blir tröstade hos sina föräldrar. Det är en jättemysig saga där man kan få faktiskt ganska många svar för olika sjukdomar, symptomer och saker som kan hända omkring en familj som är hemma med sina småbarn. Den är för man mellan 3 till 6 år.